Nu ska vi tala om vetenskap, och ny teknik och forskning. för Det handlar om ryggmärgsskadade personer som ju ofta genom olyckor, ofta unga människor blir förlamade från kanske midjan eller från bröstkorgen och neråt. Och Det här är ju ett tufft liv. Jag har bjudit in Niklas Rodborn, välkommen hit. Tack som är deltagare i Vinnarskallar. Ett program som just, det är människor med funktionshinder som är riktiga vinnarskallar och som tävlar. Här i TV4 går det här programmen. Vi ska titta alldeles strax. Och så Mikael Svensson som är professor på Karolinska Institutet. Och nu handlar det om den där ryggmärgen som har blivit skadad och som ni försöker på olika sätt gå förbi skadan, om mm. jag ska uttrycka mig lite mm. enkelt. Va? Innan du får berätta vad som är på gång, för det här väcker ju naturligtvis mycket hopp hos mm. sådana som dig, Niklas. Eh, så eh, hur började det för dig? För du har ju inte alltid varit förlamad. Nu ser du ut som vem som helst som mm. sitter där. Eh, men det, vi såg ju att det var en bedrift att ta, att ta dig upp på stolen. Ja. No. Det är inte helt lätt att ta sig upp så här högt på en hög stol när man har min typ av skador. Och du är förlamad i benen och bålen är också väldigt svag. Va? Ja, precis. Bålen är ju eh, nästan till inte fungerande. Jag kan inte göra en sit-up. Om man tänker sig att man har ett eh, sixpack så brukar jag säga att jag har de två översta, men ja. de fyra nedersta är eh, förlamade. Mm. Det, det är lite vis, svårt med balansen. Du kan göra väldigt mycket. Jag skulle vilja veta hur, när blev du skadad och hur gick det till? För Det började med en väldig dramatik med en flickvän som, mm. som dog i dina armar. var det inte så? Ja, det stämmer. Det var 1900, 1988. Jag var 19 år gammal och eh, min flickvän då var 17 år gammal. Och Vi åkte hem och eh, skulle sova hos mina föräldrar. Och, eh, när vi ligger i sängen så drabbades hon av plötsligt hjärtstopp. Och Helt bara, bara kom? Från ingenstans. Hon mådde hur bra som helst sekunden innan hon mm. gick bort. Och Du var 19 år, mm. och den här upplevelsen måste ha varit ohygglig. Ja, det var ju en chock och förtvivlan. Och man kunde inte fatta att det kunde hända. Mm. Jag hade aldrig hört talas om något sånt på den tiden. Nej. Och du, jag vet att du blev naturligtvis hade sorg och blev deprimerad. och Så satte du dig i bil, och då hände det en sak till som påverkade ditt liv. Ja, jag sommarjobbade. Hennes bortgång hände i maj 1988. Jag hade sommarjobb tidigt på morgnarna inne i Visby. Vi bodde ute på landet. Och jag åkte till jobbet vid fem på morgnarna sov dåligt såklart under hela den här perioden efter det hände med henne och mådde dåligt. Och, ja, jag var inte mig själv eh, överhuvudtaget. Eh, och, eh, jag minns inte så mycket hur jag mådde den här morgonen när jag satt mig i bilen. Men, eh, jag kände mig lite yr och jag körde. och eh, Jag vet inte riktigt vad som hände, om jag, om jag somnade vid ratten eller jag fick en blackout. eller vad som hände. Det vet jag inte. Det jag vet är att jag... Eh, kör in i en telefonstolpe som klipper av som en tändsticka och sen in i ett träd där det tar tvärstopp. Mm. Och jag flyger ur bilen och bryter ryggen någonstans på vägen. Mm. Och jag förstår inte vad som hände. Jag har svaga minnen. Jag var avsvimmad till och från där när jag låg i skogen. Jag låg där i två timmar innan någon hittade mig för det var ingen som såg olyckan. Mm. När den hände. För det var tidigt på morgonen? Ja. Så jag försökte ta mig upp där och förstod inte alls vad som hände. Och, det var ju... och så blir du då transporterad till Karolinska och vaknar upp och förstår att du inte kommer kunna använda din underkropp. Mm. Du är så ung. Vad tänker du då? Att det är kört? Livet är slut? Eller? Ja, vad jag tänkte jag, jag? Jag tänkte att eh, livet var otroligt... Eh, tufft redan innan det här hände. Mm. Så jag tänkte bara så här, jaha, nu hände ännu en stor grej. Mm. Eh, jag spelade hockey och fotboll och hockeyn var i princip mitt liv där innan olyckan. Och då kände jag bara så här, nu har den jag älskar mest här i världen gått bort. Nu kan jag inte spela hockey längre. Mm. Eh, nu finns det inte jättemycket kvar att leva för. Mm. Men som tur, har jag en, tur är har jag en familj som jag mm. levde för. och eh, Som peppade Ja, som stöttade mig varje dag när jag låg ett halvår där på Karolinska. Mm. Du, det här är ju några år sen. Hur många år sen är det? Det, är... Ja, det blir ju 30 år sedan. 30 år sen. Mm. Vi ska bara visa några bilder vad du och andra med funktionshinder kan göra idag. Eh, för det var ju inte slut. Ni ska få se lite grann bilder härifrån eh, programmet Vinnarskallar som går på tisdagar här i TV4, eh, 21.00. Det här är ju jättetuffa vinnarskallar jag säga. Vad säger du själv när du har mött dem här, Niklas? Ja, det här var ju otroligt kul att vara med i det här programmet och, och göra de här tävlingarna som man aldrig annars får chansen att göra. Och, och ihop med de här andra sju personerna som är eh, speciella människor. Ja. Och eh, vi hade så jäkla kul tillsammans där, även om vi tävlar mot varandra. <här> och eh, vi har bra kontakt eh, idag också. Mm. Mm. Och Man kan göra väldigt mycket, men det är klart. Eh, jag har ju tagit in dig och bjudit hit dig, Mikael Svensson, professor alltså på KI. För att nu är det ju väldigt mycket också som upp som väcks. Kan man nu göra någonting så att den här ryggraden blir på något sätt hel? Ja, eh, det finns mycket man kan göra, men jag tycker man ska egentligen börja med att eh, det är några saker man måste förstå kring det här systemet för att eh, mm se liksom var utmaningarna finns någonstans och vad forskningen fokuserar på. Och vi brukar dela in nervsystemet i det vi kallar för centrala nervsystemet. Det är, ju grunden, det är hjärnan och så är det ryggmärgen. Mm. Och sen har vi från ryggmärgen då rätt mycket nerver som kommer ut som går till armar och ben och så vidare. Det är de vi kallar för de perifera nerverna eller perifera nervsystemet. Och får man en skada i det här perifera nervsystemet ischiasnerven till exempel, så, så får man en, en förlamning i de muskler som, som just den nerven eh, försörjer. Eh, men det fina med det perifera nervsystemet är att skador där, de kan faktiskt läka. De här nervtrådarna som finns inuti nerverna, de som vi kallar för de här tunna fina axonerna, de, de kan eh, växa tillbaks igen och ta tag i den här muskeln igen. Och, eh, av sig och, själva? Och äta, ja, de växer ut igen. Så att det är en inneboende biologi där som är, som är ganska fantastisk. Mm. Um, och eh, Får man en motsvarande skada däremot i centrala nervsystemet i ryggmärgen till exempel, som du har drabbats av då gäller det helt andra spelregler. Där vill de här nervtrådarna inte växa tillbaka sen. Mm. Så där får man inte tillbaka eh, neurologiska funktioner efter en skada. Och vad är då skillnaden? Ja, i, I en perifer nerv så finns det en, en sorts mikromiljö inuti den här nerven som, eh, som stimulerar och, och som hjälper till att nervtrådarna växer tillbaka igen. Den miljön ser helt annorlunda ut inuti ryggmärgen. Där finns en mikromiljö som efter en sån här skada som skapar någon form av biologiskt kaos, kan man säga. Ryggmärgen är mjuk och om man då får en skada av omgivande skelettdelar så kan det här hårda skelettet trycka till mot ryggmärgen och då får man små blödningar till exempel in i ryggmärgen i det här akuta skedet. Vårt immunsystem kommer att reagera och det blir en svullnadsfas. Och det är en pågående biologi under ett antal det dagar. Det är skadan där. du talar om? Ja, som det, skad, precis, det efter tillfället. Ja, mm. precis. Och Dessutom så är det så att på, vi det här, i det här skadeområdet så bildas det, det ansamlas både celler och nedbrytningsprodukter från den skadade ryggmärgen som faktiskt blockerar att nya nervtrådar växer tillbaka. Mm. Så det är den stora skillnaden. Eh, och det är just den här mikromiljön som man försöker liksom angripa eh, forskningsmässigt och försöka hitta tekniker att eh, komma runt den här blockaden. skadan på något sätt? Eller ja, gå förbi eller påverka mikromiljön så att, man, så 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 gör att den ni? blir mer genomtränglig. Så ni försöker, försöker ni efterhärma det andra systemet? Ja, det, eller? Är, det, det görs en mängd olika mm. försök i det här fältet förstås. Det är ett oerhört spännande forskningsområde mm. kan jag säga, och det händer mycket. Mm. Eh, och Det som vi har arbetat med på Karolinska det är en, det är en teknik där vi helt enkelt försöker i viss mån eh, tjuvkoppla ryggmärgen, mm. kan man säga. Där vi, eh, där vi identifierar barnsystemen in i ryggmärgen. De kommer ner i buntar med tusentals såna här axoner och så fångar vi upp dem och sen ersätter vi den här skadade ryggmärgsmiljön med en mer perifer miljö. Så vi lånar perifera nerver utifrån från kroppen. Mm. Man kan ta en huvudgren som har mindre betydelse och så kopplar man in den på det här skadade barnsystemet. Man lurar liksom... Då lurar man lurar de här trådarna att växa in där och där växer de ganska fint, in mm. i, de här i den här perifera miljön. Hur långt har ni kommit? På... Alltså, man leder över det här då till andra sidan ja. av skadan. Och i, med den teknik som vi har jobbat med så, så fungerar det här bra i experimentell miljö. Eh, det vill säga i djurexperimentell miljö. Mm. Då, då kan man med den här tekniken återfå funktioner i, i nedre extremiteterna vid den här typen av Helt och hållet? Har ni sett ja, inte helt och hållet. Men i, i stora delar så kan man äh, återskapa funktioner. På kan kan en, äh, I djurförsök kan man säga att den kan gå, till ja, exempel? Ja, mm. det kan man göra. Så att det här har det hänt mycket äh, forskningsmässigt. Och när är det dags att göra det på människor? Ja, vi gör det nu. Okej. Okay, så det... så att vi har en pågående klinisk studie mm. på Karolinska nu där äh, den är inte bara på Karolinska, så att säga, utan det är en studie som nu pågår i flera länder, men där vi ansvarar för den studien hos oss. Operationerna görs hos oss på Karolinska. Och hur, aha, alla operationer görs hos er. Ja. Mm. Och hur många människor är i studien? Ja, sammantaget så ska vi inkludera närmare 30 patienter i slutändan. Vi, har kommit, vi är inte riktigt halvvägs in i studien, men vi är bra bit in. I studien och det ser bra ut så här långt? Alltså, eh, när man startar upp en sån här studie eh, så är det, det absolut allra viktigaste det att man har eh, säkerheten. Vi får, man får ju under inga omständigheter äventyra patientsäkerheten. Mm. Eller det, är det viktigaste för oss är att vi inte skadar våra patienter. Mm. Och, eh, därför tar det också väldigt lång tid att, att gå från djurexperimentella studier till kliniska prövningar. Mm. Och det är just av de här säkerhetsskälen. Mm. Men där har vi kommit så långt att vi, vi kan göra de här operationerna på ett, vad vi anser ett, ett säkert sätt. Mm. Ehm, och, e, däremot så är det en pågående studie, så vi kan förstås inte redovisa några resultat Nej. ifrån den. Utan det, Men du låter det entusiastisk regga. utifrån det du har sett. Vi är väldigt entusiastiska över detta, absolut. Är det. Mm. Och, e, det, är ju, det är första gången man vågar göra en sån här operation där man tar bort det skadade ryggmärgsegmentet och ersätter med e, de här perifera nervgraferna, som vi mm. kallar det för. Vad tänker du när du hör det här? Ja, men det ingjuter hopp, såklart. Mm. Framför allt för framtiden för folk som skadar sig men, men kanske även för oss som har suttit längre tid. Mm. Vi pratar lite grann om mm. det. Mm. det, är, det är det skillnad om man är nyskadad eller om man, som Niklas har haft det länge? För den här studien i Ring så, så fokuserar vi på patienter som har varit skadade eller personer som varit skadade sedan, sedan flera år tillbaka mm. i tiden. Så den är egentligen designad för det kroniska skedet, alltså mm. det ett senare skede. Men sen händer ju mycket forskning kring, kring den akuta skadebilden där man mm. försöker påverka återigen den här mikromiljön inuti ryggmärgen antingen med mediciner som på något sätt ser till att de här blockerande substanserna som finns där att de blir mindre blockerande och att man då kan få normal återväxt. Mm. Det två olika sätt två olika som man strategier. Ja. Mm. Vad, vad, vad tänker du, är det så där för du börjar väcka sig ett hopp att du ska kunna... Ja, men absolut. Jag har ju varit så hela tiden under de här 30 åren. jag har Det vore ju kul att, kanske inte upp och gå och springa men få tillbaka fullkänsel, få tillbaka det här vi pratade om i början med bålbalansen, mm. som skulle hjälpa mig i tusen olika situationer per dag. Mm. För får du bara lite rörlighet i benen så blir otroligt mycket lättare. Mm. För bålen, det är det som är, du skulle inte kunna sitta nu utan ryggstöd, till exempel? Nej. Det, det skulle hända mycket med dig om du fick en stabilitet i bålen. Ja, absolut. Ja. Det, det gör det ju. När mm. man lyfter saker och allting. Jag måste alltid hålla i med mig en hand mm. och, och sådär, va? Mm. så där. Så det är väl de två främsta grejerna. Men det, det, minsta lilla jag skulle få tillbaka så skulle det vara en otrolig bonus och, ja. och roligt att uppleva under min ja. livstid. Absolut. Mm. Men man har ju lärt sig att ha ett bra liv utan det där. Mm. Så att jag säger det, det blir en bonus om det händer. Mm. Nej. Men, men du, eh, vågar du säga någonting om eh, när man kan börja göra det i större skala när studien är klar? Om det visar sig att det här fungerar. Eh, ja, då börjar man ju direkt att göra det i större skala i mm. så fall om det skulle vara så att, att studien resulterar att vi får fram resultat som är till nytta för våra patienter. Och det behöver inte gå flera år där man ser att det fungerar? Nej, då är, nej tekniken är i en sån fas att då, då finns allt, all kunskap och teknik i plats. Så om att göra det rörligheten så. kommer tillbaka, hur mycket då vet vi inte, nej. Då, är det inte så, då är den där, då har det här fungerat? Ja. Så då är det inte så att det kan gå tillbaka igen? Och, Ja, ytterst vet vi ju naturligtvis inte mm. det, men det, det skulle jag bedöma som osannolikt. Mm. Får man, när man väl får tillbaka sina neurologiska funktioner då, eh, då finns de nog där. Mm. Ja, otroligt spännande. Det är ju bara att hålla tummarna att du får vara med om det här också. Mm. Och de är din ålder som har varit skadade, vad säger du, 30, ja, 30 år? 30 år. Det mm. Men det ser ut som att du har som sagt, ett bra liv. Och Jag tror att det här programmet har betytt väldigt mycket för dem som tror att livet är slut. Ni utstrålar ju sån en enorm livsglädje i det här programmet. Mm, vad kul Nu ja. blev det inget program imorgon på tisdag, för då var det fotboll. <laughs> ja, ja, men tisdagen efter det ja, så kan man se vinnarskallar. Mm. Ja, lycka till verkligen med er viktiga forskning.